Ja, det är Rottne, en gammal hedlig Rottne SMV 98. Jag har ägt den sedan i vintras. Han har rullat strax över 17 000. Och det är knappt inkörd. Den går väldigt bra faktiskt. Jag är väldigt nöjd med. Jag har faktiskt inte gjort någonting på den. Jag har inte ens fyllt på en droppe hydraulolja. Han har gått helt klanderfritt faktiskt. Jag jobbar med min bror. Han som har företag idag. Som jag kör. Jag är egen företagare. Men Ford 6i. Just nu håller jag på med grot. Och det är väl det som jag tänkt att den ska gå. Den största delen. Det är faktiskt ganska mycket runt vår och sommar. Så här, just när det ska byggas. Här är det. Eftersom, ja, då blir det mycket grot. All grot ska ut. Det är faktiskt mest då. Annars sitter jag annars för att köra rundvirk och skördar ju annars, vanligtvis. Det är kul att hoppa över och köra grot. Ja, det är väl 15-16 tonare som man står i, men närmare 20 får man då på. Det tror jag. Det är nog inga problem. Jag har kört en poster, det var ganska mjukt och det gick förvånansvärt bra. Att de är inte så tunga de här äldre maskinerna. Dagens maskiner, jag tycker vikten har bara skjutit uppåt hela tiden. Så att, nej, det gick väldigt bra faktiskt. Med band och grejer, så att det var bra. Vi har två Ponse-maskiner. En Ponse-skotare och en Ponse-skördare. Och en Sampo-skördare har vi. Och så går en ekolog-skotare också. Efter Sampo. Ja. Jag har nästan nya band ligger till andra. Vi som används vid behov. Och nej, inga kedjor. Det tycker jag det vill jag hålla på med. Ja, det är livet. Ja, det är skönt att sitta där. Det är lugn och ro. De går tyst gör de också.